Det är nämligen så att vi ska sammanfatta veckan i idrottstermer, och då kan man bara göra det på ett enda sätt, och det är genom att utropa U21 allt vad man orkar. Och det gör vi. Hej pojkar! Jag är så glad att ni är här. Alexander, Patrik, Niklas, Simon, välkomna. Tack. Stort grattis! Vilken bragd! Ja, vad ska man säga? Jag vet inte, vad ska man säga? Jag var så sjukt imponerad och glad. Samma här, alltså det var, efter första matchen så trodde man inte, eller vi trodde på det men inte riktigt alla andra, men ja, det blev som det blev och nu är... Ja, men om vi ska förklara läget lite grann, så var det väl så att ni behövde vinna den här matchen med minst, vad blir det nu, tre mål måste ni vinna med. Och vi gör så här, vi tittar på bilderna från matchen och vi skippar det där franska målet och kollar bara på er insats. Så får ni kommentera. Ska du göra det? Ja, det var i början av första halvlek. Isak från hörna och Isak från Malmö ger mål. Samma sak 2-0 målet, Isak från Malmö igen. 2-0. Och då börjar ni få vittring. Det här kan precis, gå bra. Då var det oavgjort kan man säga. Ja. Och sen nu gjorde vi 3-0 och då var vi vidare. Och där kände man ju total eufori kan jag säga. Eller jag gjorde det i alla fall. Och sen det här var 4-1 målet. De var vidare just nu, just då. Men sen i 87-89 gjorde vi 4-1 och då var vi vidare. Men du, vad kände ni där i vad var det, 87 minuten så gör de ett mål. Och då plötsligt så dör ju allting och det är inte så jättelång tid kvar. Vad kände du då? Ren glädje. Alltså det är, vi släpper in ett mål där och sen får de göra. Eller sen gör vi... Ett mål till? Ja, 4-1 målet. Men vadå, är du så säker när du står där och vet att det är så kort tid kvar? Nej, det är man väl inte, men... Jag vet inte. Men jag kände ändå att vi skulle få ett läge till och det var riktigt skönt när vi fick ett. Ja. Och sen så satte ni 4-1 och så visste ni att ni var vidare och kanske att det inte var så jättemycket tid kvar att spela på. Och då, när matchen är slut, så gör ni en segergest. Matchen i matchen, kan man väl säga. För det här var Frankrike då. De började leta efter motståndet kan man väl säga, va? Efter bollen. Efter bollen började de leta efter. Var det den? Och så fick ni igen. Kolla här. Hur skönt var det här? Nej, det var otroligt. Det var i första matchen som de gjorde 2-0 som de ställde sig så där och letade efter bollen i nät, hela laget. Så vi sa, när vi är 3-0 på dem ska vi ge samma sak. Så gjorde vi det och sen när de gjorde 3-1 och trodde de var vidare, då gjorde han samma sak. Sen när vi gjorde 4-1 då var det bara igen. Jag tyckte det var underbart. Alltså jag måste bara säga, Jesper, vår studioman, har du de här små presenterna som jag har till killarna? Och en penna. Jag har nämligen tagit med mig en tröja, en landslagströja, som jag skulle vilja att ni signerar om det känns okej. Absolut. Så. Hörrni, vad heter det? Vad betyder det här för er? Det är frågan nu, för du har försökt gömma dig där bakom kompisarna. Ja, det betyder jättemycket förstås. U21 är ju väldigt svårt att... kvar in till ibland det svåraste som finns och ja, nu har vi gjort det och det känns ju jättebra. Vet du, jag tycker att det känns som att ni har ett självförtroende som man inte ser, kanske inte ens i liksom vuxenlandslaget. Liksom, kan du hålla med mig om den bilden? Jag tror att det är det som är vår främsta egenskap i laget, att vi har den här otroliga tron på det vi håller på med. Vi har fått in en vinnarmentalitet i gruppen som är riktigt fascinerande och jag tycker att varenda spelare har varandras rygg och både på och av planen och vi har den här tryggheten att vi känner att vi verkligen är ett starkt lag och ett starkt gäng och det syns när vi spelar fotboll också. Men var kommer det ifrån? För det är inte självklart. Jag menar många lag som inte spelar ihop alltid till exempel och som behöver liksom hitta varandra när det är en stor cup eller när det är en match eller någonting. Alltså många har ju inte det här självförtroendet utan går det lite dåligt så tappar man. Vad är det som gör att ni har liksom en sån enorm självförtroendestyrka? En stor eloge för vår ledarstab, alltså det är Håkan och alla ledare runt om som har byggt ihop den här gruppen. Alltså det kommer spelare, det har gått spelare, blivit skadade, nya in, nya ut och allting. Liksom och som Niklas säger, vi har varandras rygg alltid hela tiden. Liksom. Mm. Vad skulle ni säga till exempel säg, min 14-årige son som älskar fotboll, som spelar fotboll? Vad är ert bästa råd till honom? Ja, men det är att verkligen försöka hålla den här lågan inom sig brinnande. Och, det är också en sak som är otroligt genomgående i vår trupp. Att alla har den här inre drivkraften som är så otroligt viktig för att lyckas i fotboll. Det finns extremt mycket duktiga fotbollsspelare, men för att komma dit vi är och komma dit vi strävar som är ännu längre fram
så krävs det att den här lågan inom dig, det får inte vara ett stearinljus utan det måste vara en stor brasa liksom. Och det är det verkligen för allihopa av oss. Det, jag tror att det är det som är det viktigaste och man får inte glömma av och ha väldigt roligt på vägen också. Jag var så glad. Jag var hur glad som helst när ni gjorde det där. Och så tänkte jag så här, alla de här killarna, de kommer att få guldbollar så småningom. Så jag tänkte, jag kan i alla fall börja med att dela ut lite så här små guldbollar tills ni får era riktiga guldbollar. Så det här är till er. Det här är ju också en skön lirare, han Mozart. Det blir såna Mozart guldbollar. Varsågod. De får ni dela på. Ingen av dem äter någonting. Det är så här, nej, vi ska spela. Hörrni, signera min tröja åt mig, snälla. Skriv gärna till det någonstans så att det känns så här... Så, ja. Man skulle kunna tänka sig att jag ger den till någon annan, men ack nej, det tänker jag inte göra. Det ska bli så härligt att se er och jag är helt övertygad om att vi kommer att få se er... Ja, det kommer bli liksom ett nytt 94, minst, med er vid rodret, tror jag. Tack för att ni kom hit, hörni. Tack. Och lycka till. Spark i baken.